Jag heter Kajsa och jag är ungdomsledare i Betelkyrkan i Örebro. Det här är Dagens tanke och det är ett samarbete som vi har mellan de olika ekumeniaförsamlingarna här i stan. Och idag är det min tur att vara dagens tänkare. Hur brukar du räkna ner till jul? Kanske är det så att du kollar på en kalender eller lyssnar på dito. Du kanske har ett datumljus som du brinner ner lite varje dag. Eller har en chokladkalender eller en produktkalender av något slag. Där du varje dag får öppna en liten lucka och så är det en liten gåva som du får. Eller du kanske inte räknar ner till julen alls. I år så har jag utmanat våra tonåringar i kyrkan till att räkna ner till julen. De ska varje dag fram till jul få, förhoppningsvis om de är med på den här utmaningen, att då ska de få läsa ett kapitel varje dag fram till jul i en viss bok i Bibeln. Som ni förstår är det en bok med 24 kapitel och det är ett evangelium. Nu kanske ni redan har gissat vilken bok det är. Det är Lukas evangeliet! Och det är en utmaning som jag faktiskt skulle vilja ge vidare till er också. Så vill ni ta utmaningen nu på en gång, pausa videon och spring och hämta din bibel så kan du börja läsa första kapitlet i Lukas evangeliet redan idag. Och ett till tips när du pausar, nu kanske du precis kommer tillbaka, men när du pausar att ta med dig en penna som du kan markera i din bibel. Jag var från början väldigt rädd för att våga markera i min bibel. Jag tyckte det kändes läskigt. Jag var rädd att jag skulle förstöra bibeln på något sätt. Jag minns ärligt talat inte riktigt varför jag tyckte det kändes så läskigt. Men för att komma över det så hade jag en Gideonitbibel som jag har fått i handen vid något tillfälle. Som jag då läste under en sommar. Läste jag Romarbrevet på mina raster på sommarjobbet jag hade då. Och markerade verser som jag tyckte stod ut till mig lite extra. För det måste jag säga att nu när jag har börjat markera även i min konfirmationsbibel, som är den bibel som jag läser i min vardag, så tycker jag att det är en fröjd för ögat när jag får slå upp ett uppslag som jag redan har läst och där ser olika färger och ja, men olika markeringar som jag har gjort för verser och hela stycken som jag tyckte har stått ut lite extra hos mig när jag har läst. Men nu kanske du har hittat din bibel, du kanske har lyckats slå upp Lukas evangeliet kapitel 1. I början på Lukas evangeliet så får ju vi möta två personer som var och en får besök av Herrens ängel. Och först är de lite rädda, men ängeln säger var inte rädda och sen kommer ängeln med ett löfte att de var och en ska få bli föräldrar. De här personerna ger också varsin lovsång eller profetiskt ord i slutet av kapitlet. Och den ena av de här personerna är kanske den ni tänker på allra först, Maria. Jesu mor, hon som ska föda Jesus som blir anledningen till att vi sen firar julafton den 24 december. Men den andra personen heter Zacharias. Han får löftet om att få en son som sen kommer bli Johannes döparen. Och han uttalar i slutet på kapitel 1 så fylls han av helig ande och talade profetiska ord. Och jag tänkte att vi ska läsa de profetiska orden nu tillsammans. De börjar på vers 69. Så det kan ni slå upp i era biblar, ni som har dem med er, och annars kan ni bara lyssna. Välsignad är Herren, Israels Gud, som besöker sitt folk och ger det frihet. Han reser för oss frälsningens horn i sin tjänare Davids släkt, så som han för länge sedan har lovat genom sina heliga profeter, frälsning från våra fiender och alla som hatar oss. Han visar barmhärtighet mot våra fäder och står fast vid sitt heliga förbund, den ed han svor vår fader Abraham, att rycka oss ur våra fienders hand, låta oss tjäna honom utan fruktan, rena och rättfärdiga inför honom i alla våra dagar. Och du, mitt barn, du ska kallas den högstes profet.
till du ska gå före honom och bana väg, gå före Herren och bana väg för honom. Så ska hans folk få veta att frälsningen är här med förlåtelse för deras synder genom vår Guds barmhärtighet och mildhet. Han ska komma ner till oss från höjden, en soluppgång för dem som är i mörkret och i dödens skugga, och styra våra fötter in på fredens väg. Jag tycker det är fantastiska ord som Zakaria säger där. Var det någon vers eller någon mening eller något ord som stod ut särskilt för dig? Hade du din bibel så hoppas jag att du markerade det på något litet sätt. De ord som landade lite extra hos mig var de allra två sista verserna. Jag har markerat dem med en röd-orange penna i min bibel. Där Zakaria säger att Herren som kommer, alltså Jesus, är som en soluppgång för dem som är i mörkret och i dödens skugga. Och jag tror att vi alla någon gång har varit vakna för att möta soluppgången. Det är extra lätt nu i vintertid när solen går upp så sent. Och visst är det någonting speciellt i luften som blir när solen börjar titta upp över trädtopparna eller hustaken. Och så man ser hur den klättrar uppåt mer och mer över himlen. Alltså det är svårt att sätta ord på det. Det går inte att sätta ord på det, tycker jag. Den känslan som liksom bara finns i soluppgången. Det är lite liknande den känslan som finns i solnedgången som jag pratade om för någon gång sedan. Soluppgångar och solnedgångar, det är speciella tider på dygnet, tycker jag. Det är de bästa tiderna. Och så säger Zakarias att Jesus ska vara för oss. Och det kanske vi behöver höra extra mycket i dessa coronatider när vi inte får umgås inne. Och ska man umgås, då ska det vara utomhus, på avstånd och så lite som möjligt egentligen. Och där säger då, kan vi liksom fortfarande höra Zakarias ord från över 2000 år sedan, att Gud, han är, eller Jesus, han är som soluppgången. Alltså att vi kan hoppas på en tid efter vintern och mörkret. Och vi kan veta och vila i vetskapen om att Gud finns med oss. För varje dag kommer solen åter upp igen. Så att min utmaning, ska jag sluta med innan jag ber. Min utmaning till er där hemma, det är att ta den här utmaningen, läs Bibeln, ett kapitel varje dag i Lukas evangeliet fram till julafton. För då får ni också avsluta med att läsa om Jesu död och uppståndelse på samma dag som Jesus faktiskt föds. Eller som vi firar att Jesus föds i alla fall. Och min uppmaning är att under tiden du läser, ta med dig en penna och försök komma ihåg att markera, är det någonting som står ut hos mig lite extra? Känns det läskigt behöver du inte börja med en färgpenna, du kan börja med en blyertspenna. Och sen när du har läst klart Lukas evangeliet, gå tillbaka, bläddra tillbaka och se, men vad ser jag? Vad är det som jag har, när jag har läst Lukas evangeliet nu, vad är det som har stått ut hos mig? Vilka ord, verser, paragrafer, vad har landat lite extra hos mig? Jag tänker att nu ber vi tillsammans. Gud, tack för att du kom hit till jorden för 2000 år sedan och att vi får påminna oss om det varje vinter. Att vi vet att vintermörkret kommer inte ligga för alltid, utan det kommer ljusna. Det kommer en vår, det kommer en tid efter corona. Tack för att du är som en soluppgång som skingrar mörkret omkring oss. Hjälp oss att kunna se glädje i denna tid vi är i. Att kunna finna vishet i ditt ord. Tack för att du lyser på vår stig så att våra fötter inte behöver snava. Utan vi kan gå med dig, ledda av dig. Amen. Hoppas ni har en trevlig dag. Hej då!